Yeah. Let me talk to these people, man. Hey. I know you wanna see me fall, man. I know you'd rather see me lose it all. But I'm a born winner. I was put on this earth to make a difference, homie. The world is my playground. The birds left the cage, I'm doing things my way now. Yeah, man, I'm willing to die for the cause. That's the difference between me and y'all. To be the best, you have to beat the best. I'm undefeated, my style is everlasting, and I'ma never back down, you fucking clown. Yeah, we win, you lose, we live, you die. The world is mine. Jävla bra grabbar! Till 1-1 genom nummer 87, Fredrik Claes sist. Va? För vad? Och jag menar det sättet. Är man 16 på banan så åker man ut. Är man inte det så blir det inte utvisning. Det är att vi kommer igenom nu och
jävla bra. Men nu har jag hjälpt in. Nu ser du, nu ökar vi tempot. Ja. Men ta det lugnt. Skit i det. Kör grabbar. Vakna nu grabbar. För fan på bänken. Ta det lugnt grabbar, ta det lugnt, ta det lugnt. Det är lugnt. Guldet, så vi tror på drömmen. Och med det blir stunden vi har. Vi går för seger, är vår enda regel. Och vi kliver uppåt såklart. Framgångens medel, tänker som vi lever. Sängen kommer alltid tillbaks. Tanken slår med hjärtat, pumpar upp min framgång. Segertåget